Här har vi en smart fjärrstyrmyta från Cleverio. Just den här varianten är för utomhusbruk och har en inbyggd energimätare i sig. Denna kopplar upp på ditt wifi hemma på 2,4 GHz bandet, vilket gör att du kan styra denna från distans var den är i världen så länge du har uppkoppling på telefonen. I appen så kan du sätta på och stänga av fjärrstyrmytan. Du kan även schemalägga, men framförallt kan du kolla energiförbrukningen. Detta är ju perfekt till exempel för utomhusbelysning om du vill ha koll kanske var de sakerna drar. Har du fler frågor så får du gärna kommentera, följa oss, annars får ni ha en fortsatt trevlig dag.